Venison Rover. Jag ska nu visa ett standard bunkerslag. I det enda målet så har jag valt min mest loftade kulla. Min bag som är 60 grader. När vi slår ett bunkerslag så är det viktigt att vi har väkten på främre fot. Bollen ligger lite också mot främre fot. Vi har en lite bredare stans för att få sänka tyngdepunkten. Det som är viktigt när du svingar är att du har väkten på den främre benet hela tiden. Det är också viktigt att du svingar igenom så att klubban kommer ur sanden i slutet. Lycka till!